Vårt solsystem för cirka 4,6 miljarder år sedan. En supernova-explosion av en närliggande kärna utlöser kollapsen av ett moln av gas och stoft. Så småningom tänds solen och planeter och månar bildas. Det material som inte bildade planeter driver omkring runt vår sol i form av asteroider, kometer, meteoroider och interstellärt damm. Det tidiga solsystemet var ett kaos av kolliderande stenklumpar av varierande storlek. Och om du tittar på månen och ser de stora kratrar så tittar du på spår av dessa kraftiga meteoritbombardemang. Idag är solsystemet mycket lugnare, men fortfarande sker det hela tiden kollisioner och meteoritimpakter. Varje år träffas jorden av över 18 000 meteoriter som har en vikt på mer än 10 gram. Meteoriterna varierar i sammansättning och genom att studera dem kan vi spåra vårt solsystems utveckling. Den mest kända meteoriten som fallit ner i Finland är Bjurböle-meteoriten. På lördag kväll den 12 mars 1899 syntes ett ovanligt ljusfenomen som rörde sig på natthimlen ovanför sydöstra Sverige och södra Finland mot nordost. En flammande eldboll i storlek av månen seglade genom det stjärnbelagda himlavalvet likt ett enormt stjärnfall i slow motion, följt av en kraftig knall och ett märkligt åsklikt buller. Eldbollens svans hade ett blåvitt sken och stundom flammade till i nyanser av grönt, rött och gult. En bonde som bodde i en stuga vid Bjurböle vik utanför Borgo vaknade på lördagsnatten av ett märkligt oljud och ljusfenomen och gick genast ut för att titta på vad som händer. När han kom ut ur stugan var fenomenet redan över och allting verkade lugnt och stilla. Det hade varit en ordentlig vinter och naturen var fortfarande vit av snö och Bjurböle vik var täckt av ett ungefär 40 cm tjockt lager av is. Följande morgon såg bonden att ett flera kvadratfamnars hål hade bildats i isen, ungefär 20 meter från stranden. Hålet var omgivet av uppstängt gyttja och lera. Under de följande månaderna efter meteoritnedslaget hade det finska samhället och pressen ett stort intresse för Bjurböle-meteoriten och rapporter på rapporter skrevs flera gånger i veckan i de flesta tidningar runt om i landet. Men hur fick man upp meteoriten? Man började med att undersöka vaken och vikbottnen med järnstänger, jordborrar och dykare. Först hittade småstenar som troligtvis var smulor av meteoriten och ungefär en vecka senare hade man detekterat två större stenar på vikbottnen. Undersökningarna leddes av professorerna Wilhelm Ramsey, Benjamin Frosterus och G.G. Sederholm från geologiska kommissionen. Projektet att lyfta upp stenarna från vikbottnen visade sig dock inte vara särskilt enkelt eller problemfritt. Det beslöts att man skulle bygga en brunn kring området där stenarna låg så att man skulle kunna pumpa bort vattnet och dyn kring stenarna. Men denna brunn började läcka ett flertal gånger och det tog en hel månad innan man hade lyckats lyfta fram stenfragmenten från vikbottnen. Enligt den rådande lagen var meteoriten rysk egendom och borde skickas till Sankt Petersburg. Men så blev inte fallet. Meteoritbitarna skickades genast till Helsingfors efter att det lyfts upp från Bjurböle vik och lades på utställning i geologiska kommissionens huvudbyggnad. Den sammanlagda vikten av meteoritfragmenten var ungefär 340 kilo. Det största fragmentet vägde 83 kilo. Universitet runt om i världen gjorde förfrågningar om att få bitar av meteoriten i utbyte mot mineral och meteoriter från deras samlingar. Flera kilo skickades till Stockholm, mindre mängder till andra länder och bara några enstaka gram skickades till Ryssland. Resten blev i Helsingfors. Största delen finns i det naturhistoriska museet i Helsingfors och små bitar finns i olika universitetsgeologiska samlingar, bland annat Åbo Akademi.
Det beslöts att Bjurböle-meteoriten skulle läggas på utställning i världsutställningen i Paris år 1900. Meteoriten var dock för skör, så en gipskopia skickades dit istället. Kopian placerades mitt i den finska paviljongen i en specialtillverkad glasmonter och blev en av de mest populära attraktionerna i paviljongen. Vad var Bjurböle-meteoriten då för slags meteorit och vad fick vi lära oss från den? Det finns en hel djungel av olika meteoritklasser, men lyckligen delas det in i tre tydliga huvudgrenar: järn, järnsten och stenmeteoriter. Bjurböle-meteoriten är en kondrit, alltså en stenmeteorit. Det du tittar på är alltså en meteorit som består av material som är äldre än vårt jordklot. Den bildades av kosmiskt damm vid tiden då vår sol tändes. Vi kan kalla det för solsystemets urmaterial. Allt i vårt solsystem härstammar från kondriter. Allt vi har på jorden, ditt hår, ditt blod, din mobil, dina nycklar, våra hav, våra växter. Ja, allt.